Vi kör fel håll. Eller vi kör med skogen. Ja. Eller fel håll då. Minst. Enkel. Ska vi byta fel? Nej, jag har samma. Jag har lite att byta. Här går. Det var ju alltid skönt att avsluta dagen med vinst. Det är kul då. Lyckades kika ner Olle satt på fel val också.